Nu ska vi prata om inrikespolitik, för efter flera dagars räknande så kom ju igår äntligen det slutliga valresultatet till riksdagen och beskedet att mandatfördelningen förblir oförändrad. Mm. Och frågan är nu, vad kommer hända framöver? Det ska vi tala om med Cecilia Garme. Välkommen hit. Tack. Jag måste bara, den senaste veckan, pingpongmatcherna mellan de olika politikerna, utspelen. Vad ska man säga om hela det här? Ja, det var otroligt dramatiskt. Man har nästan inte sett något liknande i svensk politik. Det var inte nog med då att SD växte så väldigt mycket och verkligen etablerade ett nationalistiskt tredje block i svensk politik. Det var ju det här att det var så oerhört jämnt också. Det här mandatet som du pratade om som gick som en pingisboll mellan Centerpartiet och Sverigedemokraterna. Det landade till slut hos Centerpartiet. Därmed så tyckte Socialdemokraterna att ja, men då räcker det om vi har Centerpartiet med oss för att det ska att han ska kunna sitta kvar. Mm. Men Stefan Löfven bland annat har ju verkligen tryckt på att vi måste invänta valresultatet. Nu har det kommit. Vad kommer hända nu? Nu så, de senaste dagarna har det varit väldigt, väldigt tyst. Och frågan är hur man ska tolka det. Det sannolika är väl att allianspartierna, som jag sagt att de inte vill samarbeta med Stefan Löfven, i alla fall inte i en regering. De har kallat in redan, vet man, personer som jobbade med samordningen förra gången för att få ihop det regeringsarbetet i alliansen. I övrigt så signalerar de inte så väldigt mycket utåt än. Vad kan det tyda på då? Ja, det tyder nog på att de verkligen inte vill läcka ut någonting just nu. Man kan i och för sig se, om man är lite konspiratoriskt lagd eller politiskt nörd, så kan man ju se, som när Ebba Busch Thor var i SVT Agenda igår och pressades på det här med Sverigedemokraterna och skulle kunna få stöd för det. Och då sa hon absolut nej. Men hon sa också så här att jag undrar hur Sverigedemokraterna ska kunna motivera för sina väljare att den här regeringen får sitta kvar. En regering som, och så räknade hon upp exakt de fyra områden som Sverigedemokraterna har sagt är så viktiga för dem. Alltså invandringen, gängkriminaliteten, fattigpensionärerna och sjukvården. Men ska man tolka det då som att det är någon slags underjordiskt meddelande till Jimmy Åkesson? Eller hur ska man se det uttalandet? Jag skulle säga att det är vi nördar som ser det här. Jag tror inte, de kan ju inte signalera på något annat sätt egentligen än via medierna. Men man kan väl anta att allt de gör nu är väldigt noga uttänkt och uträknat, eller? Säkert, ja. Det tror jag. Den här tystnaden vi har nu, den är säkert väldigt, väldigt medveten. Mm. Mm. Men vad kan vi då förvänta oss den kommande veckan? Ja, det är ju frågan det, hur mycket som kommer att signaleras utåt. Nästa vecka när riksdagen börjar så kommer det hållas en obligatorisk statsministeromröstning. Och den ser ju nu ut som att Stefan Löfven kommer förlora. Mm. Och i så fall måste talmannen träda in och be någon annan bilda regering eller Löfven igen. Mm. Det har ju diskuterats en hel del om Centern och Liberalernas roll i det här. Mm. Vad säger du om dem? Ja, alltså Centerpartiet är ju, vad ska man säga, det är Socialdemokraternas första kille som de aldrig kan glömma. Det var koalition på 50-talet, det var budgetsamarbete på 90-talet. Men det de kanske inte riktigt har sett är att Centerpartiet är ett helt annat parti nu. Maud Olofsson startade alliansen med Fredrik Reinfeldt. Och idag är Centern ett storstadsparti, liberalt parti som är stadigt placerat i borgerligheten. Tror du att Annie Lööf och Jan Björklund känner sig pressade över den här sitsen de har i nu? Som någon slags, de har ju kallats vågmästare. Mm. För ögonblick tror jag faktiskt inte att de gör nu, utan jag tror att de känner sig ganska bekväma med den plan de har. Mm. Att rösta bort Löfven och sen se vad som händer. Jag tror att de är beredda sen i ett andra steg då, att svika alliansen och gå över till en mittenregering med S till exempel. Alltså det är omöjligt. Det enda de säger just nu är att alla sådana frågor är spekulationer. Så, och talmannen har ju faktiskt fyra försök på sig att skicka fram en statsministerbildare. Ja, hur lång tid kan det ta innan vi faktiskt har en färdig regering? Det brukar ju i andra val ta inte mer än några dagar, någon vecka. Men med det här läget så kan det ju faktiskt ta väldigt lång tid. Och det finns ingenting sagt egentligen hur länge talmannen måste vänta. Nej. Ja, det är spännande. Jag hörde igår på radion där, gjorde ett inslag från Belgien där de hade varit utan regering i över 500 dagar. Ja. Så att vi hoppas att det inte blir lika lång tid för oss. Nej, hoppas att det klarnar. Svettigt, faktiskt. Ja, vi hoppas att det klarnar innan dess. Tack så mycket, Cecilia. Ha en fin måndag. Tack.